Alltså, gud hjälp. Hej på er och välkomna till en ny vlogg här på min kanal. Jag håller på att dö. Det är 23 mars. Jag har inte... Jag har snart inte tränat på om en vecka, vilket är om 4 dagar. Då har inte jag tränat på en månad. Ja, och det märks ska jag säga, för jag kan knappt gå upp för trapporna här. Alltså säger jag håller på att dö. Jag vet liksom inte vad det är med mig, jag känner mig så trött i hela kroppen. Jag är helt så här, jag orkar liksom knappt lyfta armen liksom för att öppna ytterdörren. Så jag tappar nycklarna utanför dörren nu, varje gång jag ska öppna dörren typ, för att jag inte, mina armar klarar inte med. Och mitt huvud, alltså det är också, så har jag suttit ner och sen ställer mig upp så här, liksom. Det, på ett sätt så känns det jobbigt att börja träna igen för att jag känner mig så jävla svag. Men samtidigt så känner jag ju att jag måste börja träna fort nu, innan jag tappar allting helt. Hjälp. Jag är jättestolt över en grej, kolla på det här. Så att Johanna brukar komma till mig och pussla, det är jättetrevligt. Och senaste pusslet hon pusslade, det var ganska lätt ändå. Så då hjälpte jag till och det var jättekul. Så jag fick ett pussel av henne. Tada, Hannah Montana på 500 bitar. Jag tror jag la detta på typ 3 timmar. Alltså så jävla fucking bra är jag. Det var så jävla skönt att bara sitta och typ sätta på en podd. Eller typ sitta tyst och bara tänka, så fantastiskt, fantastiskt. Jag har ju alltid målat sånt där, men pussla var nästan ännu skönare. Så det kan jag verkligen rekommendera om ni har ångest och sånt där. Men nu är det så här. Ja, jag har precis lämnat Mille på dagis. Klockan är 7:15. Ja, jag vaknade 5 idag. Dessvärre förstod jag inte det där. Håll fucking käften. Åh, jag vaknade 5 idag. Så att jag har varit ganska pigg så här hela morgonen. Till typ nu, känner jag bara, låt mig typ ligga mig i soffan en stund eller någonting. Så att det är vad vi ska göra. Men jag ska ju typ göra någon frukost och göra kaffe och försöka att inte somna nu. Åh, oj, hjälp. Nu sitter ni på min brödrost. Jag ska använda min jävla äggkokare. Hjälp, gud. Skål. Nej, jag ska. Jag kan inte dricka kaffe när det är precis nygjort. Jag fattar inte folk som gör det än. Det är jättevarmt ju. Alltså, dricker jag det här nu så bränner jag ju hela jävla käften. Så, där har vi ägg. Fan, den kokar ju för fan redan. Oj. Fabulous. Och det känns ju som att jag har sagt det här innan, men det känns så alltid. Nej, alltså jag håller på nu och kollar på The Vampire Diaries. Jag är på säsong 8. Och jag har inte sett säsong typ 6, 7, 8 eller 7 eller 8. Men för jag har aldrig kommit längre för att jag slutar kolla när en viss person dör. Jag ska inte spoila någonting ifall det är någon som inte sett. Ja, då har jag alltid slutat kolla för då tycker inte jag att det är kul längre. Men jag har nu gett ett nytt försök och det är faktiskt bra. Alltså det är inte lika bra, men det är bra. Alltså så här, jag är nöjd med det och jag liksom, skitsamma, det är kul i alla fall. Så det är väldigt, väldigt skoj för att nu blir det som att kolla om på serien på nytt. Eftersom att jag aldrig sett det här innan så blir det ju spännande en gång på nytt. Än att jag bara kollar om på de gamla säsongerna. Det, jag tror nog att jag ska chilla här i alla fall typ en timme. Jag ska vänta tills Johanna vaknar. Och frågade om hon vill åka till, eller om hon vill åka till kontoret, för jag hade behövt åka till kontoret. Tja hörni, klockan är nu 10:02. Jag har chillat en timme och sen har jag jobbat lite med OnlyFans. Nu så är det ett paket som har legat här som har väntat mig ganska länge. Jag har inte orkat göra någonting åt det. Jag har nämligen beställt massor med väggtexter och typ alltså så här klistermärken som man sätter på väggen. För att mina väggar är så tråkiga här hemma. Och jag känner typ att jag vill sätta upp lite typ väggtexter och väggdekorationer. Så att jag tänker att vi ska göra det nu. För att jag känner så här, jag måste typ ställa mig upp och göra någonting. Jag är typ lite halvdeprimerad så att jag har typ inte lust till någonting egentligen. Och jag har en eller så never give up på. Och den vill jag ha någonstans typ där jag ser den ganska ofta. För att jag har funderat ganska mycket på att ge upp senaste tiden. Så jag känner typ, jag måste se den här för då kommer jag få motivation till att inte ge upp. Fattar ni? Var ska man sätta den då? Jo, i sovrummet tror jag. Så att när jag går och lägger mig på kvällen och vaknar på morgonen att jag ser den, det är bra. Jag har aldrig satt upp sån här förut så det blir spännande. Jag gissar att det bara typ är att ta den och sen klistra på. Okej, kom. Och jag måste ta bort min tejp på näsan också innan det blir jättekladdigt. Där, alltså det blir så kladdigt när man har tejp på. Och jag ska sminka mig snart. Alltså jag har en tanke på att nästan sätta den, alltså typ, ser ni? Alltså där, ovanför dörren. Eller ska jag sätta den, nej, kanske här är bättre. Så den här grejen är att jag kommer sätta upp hyllor här ovanför antagligen. Och jag vet liksom inte riktigt då vart jag kommer ha hyllorna. Så jag vill inte heller sätta den någonstans där den krockar för hyllorna. Ovanför dörren kanske är bäst ändå. Liksom där uppe. Där. Okej. Okay. Den här kanten då. Oj vad lätt det var. Alltså den glider ju bara. What the fuck. Okej, ska det vara så? Gud, nu är jag snett och bräv. Never give up, okej? Okay? Så! Okej, okay, kolla. Det är ganska rakt ändå va? Okej, okay, då ska vi se vad vi ska göra härnäst. Det där var jättekul ju, de var så lätta att sätta på. Det här var några billiga varianter jag hittade.
någonstans billigt på internet. Jag vet inte om alltså, så här, det ska vara så lätt som att det var. Alltså, så här, när jag väl hade satt upp dem på väggen så gled de. Det var liksom inte klister på något sätt. Men det är nice, det skadar ju inte väggen. Okej, det ska vi se. Jag har någon jag vill sätta på min spegel. Jag tror att det här är exakt likadant som Johanna har hemma. Och jag blev typ inspirerad. Och det är den här. Och den här ska typ vara självlysande i mörker. Här står det. You look amazing. Nej, det var inte den här Johanna har. Okej, men skitsamma. You look amazing. Och den här ska jag sätta på spegeln. Ja, min spegel som mamma köpte till mig som jag trodde att det var plast på. Påminner mig lite om situationen med diskmaskinen där, men... Okej. Ska man sätta den där uppe? Eller, ja, där uppe för fan, okej. Nej! Nej, för fan, det gick ju sönder! Men hur gör man det här då? Det här var ju, oj gud, det här var jättepilligt hörni. Jag klarade det ändå, tror jag. Här, jo. Då ska den sitta upp. Okej, alltså det här var ju då inte samma material som de jag satte på den andra. Och sen här var biten som gick av. Nice. Fuck! Den kom utanför, så den hänger liksom där utanför den. Men skitsamma, det blir bra. Jag tycker typ alla borde sätta sånt här på sina speglar. Så att påminna sig själv om att man look fantastic, okej? Okay? Okej. Okay. Och det här, nu är den långa delen. Oh. Ja, alltså, det blev ju lite snett och så, men det kanske inte gör någonting. Och nu ska vi sätta pricken i viet. Amazing. Nice, kolla. Tada! You look amazing. Nice. Jag är nöjd. Så, okej, nu går vi vidare. Nu ska vi sätta på... Vad är det här? Jag har ett för badrum. Ja, bathroom ska jag sätta på min toalettdörr. Så att folk hittar. Här är min stora lägenhet med alla mina dörrar jag har. Tada. Okej, okay, det här är en... Ja, det här är en hel, okej. Okay. Tack och lov. Annars hade det gått åt helvete, kan jag säga. Okej. Okay. Så! Nice! Det gick ju fort. Okej, okay, så. Bathroom, nice. Ingen aning om jag satt den i mitten. Jag körde ögonmåttet. Just det! Den här, kolla. Den här är dock ganska bra, den här ska jag ha på min toalett. Alltså på toalettlocket är den här. Och så står det, if you miss, clean your piss. Ja, ska vi sätta upp den? Nej, jag orkar fan inte göra det nu. Men den ska jag sätta på liksom, så att när toalettlocket är öppet så ser man den här. Nu har vi den här. You are enough. Okej. Okay. Ja, den här tänkte jag också sätta på spegeln med min andra spegel, typ den här. Jag trodde dock att den här skulle vara mindre. Så jag vet inte om jag får plats med den. Åh oh, gud, den får... Alltså den får... Oh, okej, okay, den får precis plats, hörni. Men jag pallar inte sätta upp den nu heller. Nu är jag trött på den här. Okej. Okay. Ja, jag har en kvar också och det är typ en drömfångare. Men den orkar jag inte heller göra någonting åt nu. Men här, det är liksom typ en drömfångare. Också ganska stor. Nej, här har vi en! Här, ja, den här. Vad står det på den här? You are amazing. Vart ska vi sätta den här då? Den skulle jag typ kunna sätta... där. Men jag vet inte än hur jag ska ha det där, så det blir svårt. Vi får nöja oss med de två. Jag satte upp två. Tre. De tre jag satt upp nu. Det blir bra, så tar vi resten en annan gång. Jag satte precis på min vattenkokare för jag ska göra varm choklad. Men jag tänkte bara visa er vad jag precis fick hem på posten igår. Vet du det? Ett sånt här diplom typ, för att jag har fått 100 000 prenumeranter. Och det är tack vare er, så att jag vill bara säga tack så jättemycket för att ni har följt mig alla dessa år. Vissa av er är väl nya och vissa av er har väl hängt med från när jag var Chanel och sånt där. Och det är bara jättekul att ha er här. Jag är verkligen så tacksam. Nu är jag så jävla deppig idag och jag ber om ursäkt att jag inte är jätte så här. Men alltså jag är verkligen jätteglad. Det här betyder jättemycket. Ni betyder jättemycket. Så att jag vill bara säga det. Jag vloggar idag till er, med er, för att vara med er. För att må lite bättre idag. Jag har inte mått jättebra idag. Jag mådde inte så bra igår. Men YouTube får ändå mig liksom att må lite bättre. Jag vet inte. Det känns som att ni är mina vänner. Och ni får mig att må bra. Okej? Okay? Så ja. Nu var min vattenkokare klar. Så nu ska jag göra varm choklad. Och sen tänker jag typ att vi ska sätta oss och sminka oss lite. För jag tror att man får bli lite piggare då också. Jag blir i alla fall det. När jag egentligen sätter på mig en fin outfit. Sminkar mig. Fixar håret. Håret är ingen idé att fixa. För jag ska ju... Nej, det har inte jag berättat för er. Jag ska färga det idag. Vi ska bleka mitt hår. Jag ska bli blond igen, är planen i alla fall. Och jag vet att jag sa i typ, alltså min ryktesvideo jag gjorde nu jättenyligen, att jag bara, nej, jag vill inte bli blond igen.
Och det vi, alltså planen var inte att jag skulle bli blond igen. Sen kollade jag igenom på gamla bilder på när jag var blond. Och så bara, fan alltså jag passar nog bäst i blond i alla fall. Ja, så jag skrev till Erika och bara, hehe. Typ hintade lite. Och hon bara, men vi kör! Så det var ändå kul liksom att hon inte tycker att jag är skitjobbig som håller på och velar fram och tillbaka. Blått, mörkt, blont och allting vi håller på med. Jag har glömt bort en sak. Jag ska skjutsa Johanna om 4 minuter så att vi måste dra. Min varma choklad där får vänta och bli en kall choklad. Eller ska jag ta med den to go? Jag har ju så här to go-muggar. Så, Starbucks. Okej. Okay. Oh my god, om 4 minuter. Hon bara, ses vid garaget om 4 minuter. Jag bara, hjälp. Så att ni måste byta om, okej? Okay? Ja, nej men vad var det jag höll på att säga? Nej men att jag kollade tillbaka på gamla bilder och ville bli blond i alla fall. Så att vi ska bli blond. Men det kommer ju ta lite stund att bleka mitt hår. Så att jag kommer först vara typ kopparfärgad. Alltså typ lite så här orange hår. För att jag har typ velat ha det, testa ha det också. Så då kör vi att nu då så är jag brunat. Så ska vi bleka det så får jag typ orange hår. Och sen ska jag vara orange då i några månader innan jag blir blond. Så att vi inte sliter på håret för mycket liksom. Så att det typ går av helt. Så att that's the plan. Så det ska ni få följa med på sen. Vad är det du har där i? Varmchoklad. Oj! Ja. Vill du veta en hemlis? Ja. Jag hade glömt att jag skulle skjutsa det. Jag stod och gjorde varm choklad och så vloggade jag så här. Och så bara på ett litet sms. Vad ses vi om 4 minuter? Och så här. Jag bara, ja! Oj då, men du pajade inte någonting? Nej, nej, nej. Gud nej. Jag hade ganska tråkigt hemma. Ja. Nej, men hallå. Han som förstörde min... Han som ströp min dusch. Ja. Han gick här. Träffade honom också. Nej. Han hörde inte att jag pratade med honom. Var det han du? Ja, han bara, filmar du eller? Jag bara, ja. Om ni har sett på TikTok att min dusch blir strypt. Det var ju dock inte hans fel. Alltså han har ju bara fått instruktioner att göra det. Men jag har ju fixat tillbaka det så att den är ju bra nu. Hur känns det? Jag känner mig döende. Ser lite läskigt ut. Var sitter den? Där, där. Bara. Där. Här tror jag. Hur fan ska de sitta kvar när jag sover? Ja, exakt. Man blir ju runt sig. Men mina katter kommer att attackera. Den draperar, den är jättefin. Jag blir liksom också sugen på att göra någonting här det jag inte tänkt. Jag har aldrig tänkt göra. Nej, alltså, men jag har verkligen inte tänkt att jag ska ha halsen eller någonting här. Men jag blir typ sugen på att göra den när jag ser att du har gjort det. Okej, nu är planen så här att vi ska åka och handla en pyjamas till vår handikappade mamma. Och sen åka och lämna den till henne. Så. Ja, så vi är inne på Globen, i Globen shopping nu. Och vi gick till Lindex, eller låg precis när vi kom in från parkeringen. Och hittade faktiskt en bra pyjama som hon vill ha. Hon vill ha någon så här hal som hon kan vända sig i sängen. Så den här tar vi. Så, då har vi köpt vår pyjamas där. Den kostade 213 kronor för det var en massa rabatter. Och så fick jag medlemspris för att jag blev medlem. Jättekul! Och nu går vi på jakt efter dricka för jag är jättetörstig, jag vill ha en dricka. Men det finns ju ingen. Okej, hitta dricka. Oh. Alltså... Vet ni vad som hände inne på Lindex förresten? När vi skulle betala då så säger hon att vi får mer rabatt om jag är medlem då. Men jag bara, nej men jag är medlem sådär. Hon bara, nej du kanske är för ung, säger hon. Så jag bara, vad har de för åldersgräns där? Så då frågar jag, så bara, hur gammal tror du att jag var? Jag bara, nej jag tänkte att du kanske inte var 18 typ. Jag bara, jag är typ 22 liksom. Men, aja, ser jag ut och bara. Men jag, i och för sig, jag har ingen smink, ingen fransar, ingenting. Jag har alltid tänkt att jag ser ut att vara 12. Oj, han gick, ville bli påkörd. Hej på er, då vart vi hemma igen, klockan är 12.41 och jag har lite tvätt jag måste hänga upp. Oh god, nej! Så det jag skulle göra var att jag tänkte tvätta min vita, den här jackan, typ som jag har på mig typ nästan varje dag. För att den är så smutsig vid liksom fickorna här. Det gick väl bort lite, men det gick fan inte bort mycket, för jag körde den i 30 grader. Jag vet inte hur, för det känns liksom typ lite läskigt att tvätta den i, alltså högre. Vart, det står ju ingen lapp någonstans om hur man ska tvätta den här. Så, fantastiskt. Nu, det här bandet, jag hatar när, alltså band, de här banden, de åker ur liksom. Så ska man börja leta.
Hej på er, jag sprang iväg och köpte vapes. För att min är slut för länge sedan. Och jag känner typ att jag blir lite sugen på det. Jag rekommenderar inte. Det är beroendeframkallande. Men jag ska i alla fall visa vilka jag köpte. Jag köpte någon, jag vet inte vad de är för märke. Revpod. Den här var Sweet and Sour Apple. Den gröna. Och den här gula var banana ice. Båda två jättegoda. Alltså bananen, det smakar verkligen. Alltså banangodis. Jättegott. Och nu ska jag ta mig vatten. Och så ska jag sätta mig på balkongen. För att det är så fint väder ute, alltså det är verkligen sol. Och jag vill typ egentligen bara gå ut och sätta mig i solen, men ja, jag har ingen sol på min balkong, men vi sitter här ändå. Det är bara skönt med lite frisk luft typ. Gött. Klockan är 1:15 och jag börjar bli lite hungrig, så jag tänkte att vi ska göra lite mat. Och jag ska göra nudlar. Jag ska göra de här, det är risnudlar. De. Vi ska även skära ner lite lök och tomat. Så. Och så. Och så. Och så skär vi dem i 8 bitar så de blir små. Så lägger vi ner i dem. Så ser de ut. Och sen har jag den här stora löken då. Men vi får ta en liten bit av den och hacka ner den också. Så här ser det ut när jag är klar. Tada. Och sen brukar jag även ha i koriander och chili flakes, så vi tar lite sånt. Älskar koriander. Ursäkta ljudet nu då, jag håller på att koka upp vatten. Sen tar man, den här kryddan. Sådär. Och sen lägger på nudlarna. Vänta på vattnet. Där har vi det klart. Så häller vi på det. Och sen tar jag en tallrik och så lägger jag den på så att nudlarna är instängda där med liksom så. Så får det stå där i några minuter. Okej, nu har det gått typ 5 minuter och min lunch är klar. Wee! Alltså det här är så gott. Gud, jag kan inte riktigt visa er. Alltså, gud vad dåligt. Nam nam, jättegott. Hej på er, det är nu dags att sminka mig lite innan vi ska bege oss mot Erika. Klockan är nu 2:20. Det är nämligen så att jag ska testa lite nytt smink ifrån Rare Beauty, Selena Gomez sminkmärke. Så att jag har beställt massa grejer så jag kan göra en så här full face makeup liksom. Så jag ska testa dem. Jag kommer filma detta till TikTok. Så att vill ni sen se liksom hela videon så gå in och kika på min TikTok. Jag skriver helt på TikTok här. Ja, detta ska faktiskt bli väldigt roligt. Jag är faktiskt taggad. Let's go! Så här ser den ut när jag öppnat den. Alltså, kolla här hur mycket, nu ska vi se, produkter jag köpt. Jag hoppas att det här blir bra nu, för jag ska ju iväg sen så jag kan inte, jag hinner inte sminka om mig. Okej, vi låter primern sjunka in lite. Åh, alltså, jag har tejpat min näsa i natt, ni kanske hörde att jag sa det. Så att det är liksom ränder och grejer efter tejpen för det är typ klister kvar. Jag trodde verkligen inte att jag tog bort det. Jag vet inte om det var jättetäckande. Jag har ju blandat ut den ganska mycket då för att den ska matcha alltså foundationen eller så. Alltså det här är katastrof. Om jag var deprimerad innan så är jag jättedeprimerad just nu. Och jag hade kunnat börja gråta. Alltså det här blir för jävligt. Ögonbrynen och mascaran är inte från Selena Gomez smink. Utan det är bara någonting jag tog själv för att lägga på liksom. För att jag inte hade fått med det här. Eller jag hade inte beställt det. Jag måste glömt beställa det eller någonting. Oh, jättearg är jag. Och det blir för jävligt. Alltså jag kan inte det här med att använda krämprodukter. Så det blev, alltså det här är nog den värsta sminkning jag någonsin gjort. Och jag måste gå och tvätta bort det här fort och sminka om mig för att jag ska åka till Erika snart. Så att, ja, jättekul. Alltså, hjälp mig! Okej, nu, grejen är så här att håret har inte kommit, mitt lösår som vi ska sätta i idag. Det hade inte kommit, men vi tänkte att vi bleker det idag i alla fall. Men nu gör vi så att vi kör allting på söndag istället så vi tar blekning och då löshår samtidigt. Så att det verkar som att jag inte ska till Erika nu. Så att nu är jag inte lika stressad vilket var ganska skönt. Så att nu kan jag sitta här och plocka och gråta i fred. Ja.
Hej på er, nu mår jag lite bättre och jag har precis faktiskt filmat en Get Unready With Me samtidigt som jag gjorde en storytime om när jag jobbade på strippklubb. Och eftersom att jag inte ska till Erik och fixa mitt hår idag så tänker jag att vi kör även en storytime om det här på YouTube. Så nu får jag berätta dubbelt här. Men jag tänker för att alla följer inte mig på TikTok så att jag kan lika gärna köra den här också. Det var ganska mysigt faktiskt att sitta och prata medan jag sminkar av mig och så. Men nu får jag bara sitta här rakt upp och ner så. Det brukar jag ju ofta göra så att det spelar väl ingen roll. Så här var det ju då. Det var hösten 2021 som en kompis till mig. Jag kommer säga kompis sen, men det var hon var inte min kompis, men vi blev ju kompisar igenom då, den andra kompisen. Så att de två var hemma hos mig. Jag tror att vi satt och drack lite någon fredagkväll liksom. Eller vad det? Det kan inte vara ett fredag. Det måste vara mitt i veckan tror jag. Vi sitter bara hemma hos mig i alla fall och chillar lite, umgås. Och så berättar hon då att hon ska på jobbintervju på en strippklubb. Och jag kände direkt bara, va? Jag vill också. Så här, vart då liksom? För att jag har alltid tyckt att det varit lite spännande och någonting jag känner att jag hade kunnat testa på själv. För att jag var på strippklubb någon gång, typ kan det varit 2017 eller någonting, jag vet inte. Och kände, alltså jag vet inte, jag tyckte att tjejerna där, de var så fina och det såg så fint och roligt ut när de dansade och så här. Så jag har liksom typ haft ett intresse för att jag kanske vill göra det, alltså testa på det någon gång. Så att hon skriver då till chefen och frågar om jag kan komma med på intervjun. Och det fick jag ju då. Så att vi går sen på intervju någon dag senare tillsammans. Och bestämmer oss då för att börja. Och då börjar man med ett typ intro. Där du alltså så kör en testgång och ser hur det känns och sånt där. Jag tror att jag nämnde lite vad jag fick betalt i den förra videon. Men jag, eller min TikTok-video menar jag. Men jag är dock osäker. Men jag tror att jag fick, nej, så här var det nog. Jag fick en fast summa första kvällen, typ 1500 eller någonting. Och då var det liksom under 3 timmar. Ja men exakt, då blir det typ 500 kronor i timmen. Det var typ vad jag sa i min TikTok också. För att sen tror jag att jag hade, alltså så här att jag fick 500 kronor i timmen sen. När jag var liksom, hade bestämt mig för att jobba kvar. Men jag kommer inte riktigt ihåg så jag kanske inte ska säga någonting om det. Men ja, det kanske inte spelar någon roll egentligen heller. Men i alla fall då så skulle vi ha då det här introt typ 3 veckor senare för att jag åkte till Marbella så att vi fick vänta tills jag kom hem för att hon ville inte gå själv heller så vi ville ju gå första gången tillsammans. Så att vi går dit sen en lördag och planen är att vi ska börja jobba på typ lördagar eller typ varannan lördag eller något sånt där. Så vi går dit tillsammans och fick ett så här rum. Vi fick gå ner liksom så här för en trappa där de har privatrummen så här om alltså privata dansrum och sånt där. Och där har de även ett rum där de hade en stång så vi var där nere lite stund och övade innan vi då skulle gå upp och köra vår första scendans. Och det var även det vi gjorde, alltså första kvällen, att vi endast hade scendanser. Så att vi säljer liksom inga privata danser eller liksom i enrum. Så att vi alltså dansar bara på scen och så, ja. Och det är även det enda jag har gjort även de andra gångerna när jag jobbade där. Jag var inte redo att gå ner liksom och jobba på rum. För att det är ju ändå liksom lite läskigt och spännande, nytt, alltså såhär. Så att gå ner på rum, det första man gör med någon kille man inte känner, var inte riktigt någonting som lockade mig. Nej, verkligen inte, utan det jag lockades av var ju att dansa på scenen. Alltså bli bra på pole dance, jag vill verkligen bli där fortfarande. Och jag började även sen ta pole dance lektioner för att liksom kunna dansa lite bättre. För jag vill verkligen lära mig och bli bra på det, för det är så roligt. Och tack vare det sen så kunde jag ju liksom några steg sen de senare gångerna jag jobbade där. Men nu går tillbaka till den första gången jag jobbade där. Vi jobbade i 3 timmar mellan 23 och 02 tror jag den kvällen. Och vi går därifrån tillsammans och är jättenöjda. Och ska ju då fortsätta. Så att nästa gång då så går vi dit tillsammans och kör liksom. Och jag hade ju med mig massa fina underkläder. För att jag har ju ganska mycket underkläder. För jag har ju alltid varit ganska intresserad av underkläder och alltid typ samlat på det. Så att det var väldigt roligt måste jag säga att få använda dem någon mestans än OnlyFans. liksom. Så att det var faktiskt väldigt skoj. Så att vi bytte ju om ganska mycket då mellan olika outfits. Mellan gångerna vi dansade. Men efter en liten stund, bara kanske 2 timmar eller någonting sånt där. Två timmar måste det varit. Så hittade inte jag min kompis längre. Så att jag springer runt och letar efter henne. Och jag frågar liksom de andra tjejerna, hej har ni sett min kompis? Och då var det någon som bara, ja hon åkte hem nyss. Så då hon alltså dragit ifrån, lämnat mig och inte sagt någonting till mig. Så hon alltså lämnat mig ensam på strippklubben. Och jag fick ju typ panik för jag känner ju, min första instinkt var ju att ta mina grejer och bara dra därifrån. Men samtidigt så kände jag bara nej, alltså tjejerna där var så trevliga och väldigt, väldigt välkomnande. Och jag kände typ att nej men jag ska klara det här nu. Plus att det är pinsamt att dra därifrån första riktiga dagen liksom.
Så att nej, jag vill inte sköta det så. Så att jag bestämmer mig för att vara kvar. Det går jättebra. Men jag fick en liten chock. För att redan då, liksom första dagen, så är det en kille som kommer fram och pratar med mig. Och ingen kille fick prata med mig för att jag endast kör scendanser. Så att prata någon kille med mig så kommer vakterna och plocka bort han liksom, vilket var lite kul. Men den här killen då är lite envis och pratar med mig och han lyckas då få fram då på de här få minuterna innan vakterna kommer. Och säger, frågar mig om jag kan tänka mig att gå ner på rum med honom för 14 000 och han ska då slicka mig i 5 minuter. Och jag fick en chock, jag bara alltså, what the fuck, jag bara nej helvete heller. Du vet, såhär, ja. Men det är ju, ja, så det var ju bara så här, big no. Men tydligen så är ju det ganska vanligt att killar frågar sånt där. Men man får ju inte sälja det. Och det är stora skyltar så här att man inte får sälja sexuella tjänster liksom. Men ja, efter lite tag så blev han även utskickad från klubben för att han fortsatte prata med mig. Och han fick inte göra det liksom. Så att det väl, ja, lite såhär, lite speciellt typ. Men sen så, jag körde ju scendanserna. Det gick jättebra. Så väldigt nervöst, men det var kul. Och sen gick jag dit och sådär. Så jag gick därifrån och ändå var nöjd. Men jag var väldigt, väldigt trött och hade väldigt ont i fötterna. För att jag hade inte såna här höga skor än. Ni vet, de här strippskorna liksom. Utan jag hade vanliga klackar. Och man behöver ha de här tjocka för att de är mycket mjukare och skönare, skonsammare för foten än vanliga klackar liksom. Och jag gick i vanliga klackar, så jag hade väldigt, väldigt ont efter det här. Och min kompis då som jag jobbade med, hon förklarade sig varför hon hade åkt. Och hon sa även upp sig att hon inte liksom längre kommer jobba där för att hon mådde inte så bra. Och det kanske inte riktigt var hennes grej. Ja. Men jag bestämde mig ändå för att försöka jobba kvar. För jag tycker typ att det var alltså, känns pinsamt att sluta på en gång. Jag vill liksom inte riktigt göra det, utan jag vill ändå visa mig seriös. Så att jag går dit sen en gång till. Och efter den gången så gick jag aldrig tillbaka. Eller om det var, jag vet faktiskt inte om jag jobbade totalt 4 gånger eller 3 gånger. Men vi säger att det var 3 gånger. Alltså det kan ha varit 4 också. Men jag kommer inte riktigt ihåg den 4:e gången i så fall. Jag kommer ihåg den sista gången. Vi säger att skitsamma hur många gånger det var. Det här är sista gången nu jag går dit. Så jag går dit. Mådde inte så jättebra redan tidigare på kvällen. Och var ju lite typ så här att ja, men jag vet inte om jag orkar. För jag hade nog inte sovit ordentligt. Och var ju redan ganska trött. Och man måste sova ordentligt på dagen för att orka med under natten. Och mina tider då jag jobbade var mellan 23 och 05. 04 jobbade jag. Jag fick gå lite tidigare. Eftersom att jag har hund liksom. Så jag fick hjälp med min hund på tidigare på kvällen, men hon var ändå själv i några timmar, så att jag vill gärna komma hem till henne då, för att hon var ju fortfarande väldigt ung, så jag vill inte vara borta från henne för länge. Så jag fick gå en timme tidigare än vad som man egentligen får gå. Och den här kvällen då så var jag ju, som sagt, jag var lite halvdeppig och så. Jag vet, det var jättemånga tjejer som kom fram och frågade liksom, hur är det, hur mår du och sånt här. Jättegulliga, jättefina. De flesta var verkligen så jättefina, gulliga tjejer liksom. Så det var ju typ någonting som verkligen gjorde ändå att jag kände att jag typ ville jobba kvar, för jag ville jobba med dem. Men så blev det inte. För att på den här kvällen så blir jag filmad 2 gånger och fotad. Och det är ju så här mobilförbud där inne, du får inte ha telefonen framme. Och man får absolut inte fota eller filma, vilket är ganska uppenbart. Att man inte filmar tjejer som går halvnakna inne på klubben. Alltså så här, det ska vara ett bekvämt ställe för tjejerna att vara på. Så att det är ganska uppenbart att man inte får filma och fota. Det hoppas jag att folk liksom fattar. Men tydligen så fattar inte alla det. Så att det börjar med att det är några unga killar, de kanske var vid 18-årsåldern, som jag tror också kände igen mig, vilket blev lite så här jobbigt, för att jag hade inte gått ut med det här att jag jobbade där, för att det var ju som sagt typ min 3:e dag. Och det är ju ändå en ganska stor grej att gå ut med, och just då så visste jag ingen som jobbade som strippa. Det var liksom ingen som pratade om det, och jag kände liksom ingen som jobbade så. Så att jag kände väl först att jag ville se om jag ville fortsätta jobba där innan jag går ut med någonting. Så jag blev lite nervös då, för de började liksom peka och viska lite sånt här. Och sen då så tar de en bild med blixt. Ja. Och då kände jag ju bara, åh helvete liksom. Men det var någon då, eftersom han tog en blixt, så var det någon tjej som såg det och gick fram och sa till honom också till att han tog bort bilden, tror jag. Så det kändes ändå så här bra. Men redan då kände jag bara, gud, det blev lite jobbigt. Och sen typ, jag tror att det måste varit en timme senare ungefär, så händer det igen. Då är det en kille, en tysk äldre man. Jag tror att han var tysk, men jag kan ha fel. Men han pratar något annat språk, jag tror det var tyska typ. Åh, oh, gud, jag blir så här. Nej, men så han börjar filma mig. Så jag ser liksom hur han filmar mig. Och då säger jag till själv att du får inte filma. Du måste lägga ner telefonen liksom. Och han, jag tror inte riktigt han förstod. Och då kommer den tjej sen och säger till honom att han måste radera filmen. Och han raderade filmen. I alla fall. Så det var ju skönt.
Men detta gjorde mig ganska obekväm, liksom, vilket ni kanske kan förstå. Och jag kände efter det att jag inte riktigt ville gå tillbaka. Ja. Och jag mådde verkligen inte bra under den här perioden. Jag var ganska deprimerad under den här perioden. Jag mådde verkligen, verkligen, verkligen inte bra. Så att göra detta just nu under en sån period när jag inte mådde bra var liksom, det var inte aktuellt. Så jag slutade. Men liksom allting var ju lugnt med chefen och sånt här. Och hon sa ju till mig att jag är välkommen tillbaka när jag vill. Så att det ändå var kul. Att det liksom inte var... Att hon inte tyckte typ att jag var oseriös och blev typ sur för att jag slutade. Men så det var typ så det gick till. Ja, och sen har jag inte jobbat någonting mer. Men jag hade dock kunnat tänka mig idag att typ testa på att jobba igen. Kanske inte ha det som heltidsjobb, men typ jobba då och då eller någonting hade typ varit lite kul faktiskt. För att det var väldigt roligt. Men jag vill faktiskt först ta mer Polens lektioner, tror jag. Så att jag kan känna mig ännu mer... Liksom att jag kan göra lite mer tricks och typ sånt här. Det hade varit jättekul. Jag tog ju lite Polens lektioner nu i... höstas. Och jag tänkte att jag ska boka in nya kurser, men då har jag opererat några grejer och rest. Så att det har kommit andra saker emellan. Men jag vill göra det. Men vi får se om jag börjar jobba som strippa någon gång inom snar framtid. Men ja, det var då allting för den här lilla storytimen. Den blev lite mer invecklad här än på TikTok. Eller lite mer detaljerad blev den här. Gud, frågan är vad man ska hitta på nu. För nu hade jag ju egentligen åkt till Erika. Jag känner typ ändå att jag vill typ lägga mig lite i soffan. Jag ska jobba lite med OnlyFans. Och typ bara andas lite. Och så får vi se vad vi hittar på. Hej på er, klockan är nu 7:15. Och jag tänkte typ bara kika in här och säga godnatt och hej då. Så att jag inte glömmer det. Jag är supertrött. Jag kommer nog antagligen gå och lägga mig inom typ en timme. Jag gör ju ofta det. Går och lägger mig vid typ 8. Men ofta så typ sätter jag på typ någon serie på min dator och ligger i sängen och kollar typ på något avsnitt av någon serie. Så att jag somnar ofta inte förrän kanske efter 9 i alla fall. Så att det inte, ja. Men nej, jag vill bara i alla fall säga, nu blev det inget hår i den här vloggen, men ni kommer få hänga med mig när jag ska bleka mitt hår. Och jag gör det på söndag faktiskt. Jag kanske sa det förut, men söndag blir det. Så då är väl planen att jag kommer vlogga. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. I så fall får ni jättegärna lämna en like och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!